Ja, så här ser det väldigt välskötta Kopparbolstorp ut som jag står precis framför nu. Och det ligger precis in vid Björnsjön. Och här finns det två byggnader. Och jag tror att det här torpet är något äldre än den andra byggnaden. Ser ut att vara sommarfastigheter. Sen precis här nedanför så ligger det en jättefin jordkällare med alldeles mossigt tak. Och strax bakom så är alla fornminnen uppe i skogen. Stenåldersboplatserna och fyndplatserna för stenavslag. Ja, nu står jag strax öster om Kopparbolstorp och här är en av de större fyndplatserna i den här åkern för en stenåldersboplats från mesolitisk och mellanmesolitisk tid. Och här har man hittat mängder av sten, alltså kvarts och grönsten, delar av oslipade stenyxor och en hel del annat. Området är ungefär 100 gånger 76 meter, den plats som man grävde ut. Hur man kan bestämma att det var just den tiden, att mellanmesolitisk tid, det beror på höjden över havet just här. Finns inte så mycket att se förutom den här åkern, men ja, i alla fall här har det funnits en väldigt stor stenåldersboplats. Jag hade jättestor tur här precis i början av min promenad och ramlade på det här fina vindskyddet på östra sidan av Björnsjön. Och det är väldigt fint skick och väldigt välutrustat och rent och snyggt. Och det finns två eldplatser, en här med en liten bra korg att elda i eller grilla i. Som om inte det var nog så har man ju sandstrand här också. Så här är ju en jättefin badplats ute i vassen där. Själva vindskyddet ser ut så här. Gott om plats. Det har funnits sedan 1996 så byggdes det här. Och det står en liten lapp här. Att det invigdes av Mr. Sörmlandsleden himself, Gunnar Lövgren, 96. Och virket kommer från ett stort timmerhus på gården Gärdesta vid Lästringe kyrka. Gästebok förstås, är alltid obligatoriskt. Sopskyffel. Sen här på sidan så finns det lite grejer. Lite grillgaller. Och ja, kan vi kalla det för stekpannor? Tre stycken. En såg, en kratta och en presenning. Jag läste någonstans att det skulle finnas en toalett här också, men det har jag inte sett någon av. Men det här tycker jag duger bra som det är. Sen Björnsjön, lilla Björnsjön, 2 kilometer strandlinje. Här ute då. Och andra sidan ser ut att vara lite större höjdskillnad, lite högre partier. Så att vi får se hur det går att gå där. Sen är det en liten vik som går in där som leder ner till Lindalen och Björndalen. Och sen så slutar sjön en liten bit in runt hörnet här. Nu är det fikadags och sen så är det dags att ta sig runt Björnsjön. På nordöstra sidan så är det väldigt brant upp från sjön och mitt på branten så hittar man en väldigt stor blockstensterräng och det här står man från berget där uppe. Man ser inte det riktigt härifrån, men det är en högpunkt där uppe. Så om vi tittar neråt så har vi sjön där nere och det finns två stigar som går där ner också.
Men här har det hänt mycket. Förmodligen under istiden eller frostsprängning. Och det kanske är därför som det finns så pass mycket sand på den här sidan av sjön också. Att de här stenarna har smulat sönder till mindre och mindre och mindre bitar. Och så har det till slut blivit sand. Ja, det här är den lilla viken som är mitt emot Kopparbodstorpet. Så viken ligger på östra sidan. Här till vänster så är det några stigar efter sjön och ovanför är väldigt stor höjdskillnad upp på berget. Det är blockstensterräng och lodräta bergväggar precis alldeles intill. Sen ska jag gå ut på en liten landtunga här borta som sticker ut i sjön. En 50 meter ut. Sen bakom mig så på kartan ska det finnas något som heter Prästkärret. Jag ser ingen kärr, eller så är det jag ser. Jag tror inte det är kärret. Det är en hel del vass här, men jag hittar inget dike. Men jag tycker att det verkar ha varit väldigt torrt här, så att jag tror att vattennivån har sjunkit en hel del. Ja, så här ser det ut på den lilla landtungan. Den pekar rätt ut i sjön och sen har man båda vikarna på ömse sidor om sig. Där de där höga branterna. Och på den här sidan en annan liten vik som går in en liten bit. Och sen så går landtungan bort här. Kan det vara 100 meter som den sticker rakt ut i sjön. Och där borta är vägen till Lindalen. Det ser inte ut att finnas någon eldplats eller sittplats. Så hit har ingen orkat. Jo, där var det någon liten rackarns eldplats. Inofficiell. Hemlig. Det är någons privata eldplats. Men här är det säkert jättefint att sitta sent en kväll och man har utsikt över hela Björnsjön härifrån. Nu står jag på en fin utsiktsplats mitt emot den här landtungan som jag nyss var ute på. Och jag skulle säga att man har bekväm väg från Kopparbodstorp ända fram till den här landtungan. Sen var det lite besvärligt att klättra upp för berget för att ta sig hit. Så det är lite knaggligt här bakom. Men det är väl värt besväret, tycker jag. Där borta ligger vindskyddet. Där har vi det. Resten av sjön. Nu är jag på precis motsatta sidan av där vindskyddet ligger. Och det verkar vara det enda vindskyddet här vid sjön. Men det är ju desto finare. Där uppe är väl den högsta punkten. Och det var där jag såg de här små rovfåglarna cirkulera som jag inte vet vad det är för fågel. Och det här är en privat brygga och båtplats för de som bor uppe i Skinnarbo. Och jag träffade just ägarna och de som bor där. Och det var väldigt trevligt folk och de berättade en hel del om gården. Och de sköter om travhästar, så det är fullt av travhäst på fälten här runt omkring. Så man får passa sig så man inte blir biten av någon hingst. Och vill ni ta er ner mot sjön, då är det nog bäst att ni frågar ägarna att det är okej att gå den här vägen. Annars får ni gå ner mot Lindalen och ta er förbi fälten. Här går också en bäck som är ganska torr i år. Och så.
Och jag ska försöka ta mig över på andra sidan. Se hur det går. Det ser ut att vara en liten vik, vassig vik där. Men det går säkert att komma upp bortanför den. Jag har gått en bit från Skinnarbo nu. Och efter den strandlinjen så är det definitivt inte Mr. Sörmlandsleden som har gjort stigarna, utan det är någon av alla hjortar som bor här. Och i och för sig, hade det inte varit för dem så hade det kanske varit svårt att hitta någon stig att gå på. Men här ibland väljer de lite besvärliga vägar. Här har någon hjort bestämt att den ska gå precis här efter klippkanten. Det var ett tag sedan jag fika, men jag har sett ut en fikaplats här borta. Så att, ja, det blir bra. Dit kommer jag snart. Och det jag trodde var en brygga var tydligen en båt. Eller jag vet inte vad man ska kalla det för, en båtbrygga. Flytande badbåtbrygga som ligger här, och det är nog rätt svårt att få i den i vattnet. Ni kan själva se hur pass mycket vattnet har sjunkit, och den där har nog säkert legat vid vattnet tidigare. Men ja, det har sjunkit väldigt mycket här. Ja, har nog inte använts på länge den här. Med fiffig konstruktion, uppbyggd med frigolit. Frigolitskivor. Och uppspikat. Så här kan man ju sitta ett större sällskap och glida ut på sjön. Det ligger någon liten badbrygga i badsteg i metall här uppe som förmodligen ska häktas på här. Ja, men det duger att sitta och fika på i alla fall. På grund av uttorkningen här vid sjön så man stöter på rätt mycket stackars träd som försöker förmodligen att gräva sig ännu mer djupare ner för att hitta vatten. Det är ju lite intressant i alla fall, för att man kan se rotsystemen, vad som pågår under marken, under träden, hur rötterna fördelar sig. Och här ser man ju både en tall och en björk som slåss om platsen. Så det ser ut på det här sättet hela vägen bort här. Så vi verkligen hoppas att det kommer lite nederbörd snart så att det fylls på här. Och egentligen hade jag inte behövt åka ända till Björnsjön för naturupplevelse. Jag hade ju räckt att åka till, gå in på toaletterna vid Stavsjö värdshus.